Och som ni läste kanske i förra inlägget så hade jag lagat två hela sån här follow me around slash my day video. Men klantig som jag är så hade jag tryckt på radera istället för spara. Så då tänkte jag att det är väl bäst att göra en ny istället. Så idag har jag kanske inte så jättemycket stora planer, men åtminstone något roligt att filma. Har fått ta en lite lugnare morgon här hemma och så har vi skola och så kommer jag far via stan. Då ska jag träffa Josefin och så får vi se vad som händer. Och som ni kanske... Och som ni kanske ser här bakom mig så har jag fått ett nytt inlägg till min fina guldsamling. Jag hade ju den fina galakoppen från förr och också guldgrisen som jag fått av mamma. Och nu i julklapp så fick jag också av mamma den här fina ananasen. Ja, jag har en liten så här thing för guldgrejer. Outfit för idag. Annat än detaljer så har jag min världsklocka och mitt fina elefanthalsband. Och idag kör jag med kjol och crop top. Let me tell you how it goes. Curves the word, spins the verb. Loving it curves so freak what you heard. Rolling with the fatness. You never quite know what the half is. To pay to play, just be shorty bang bang to look your way. I like the way you work it, top notch, jump tight every day. You're blowing my mind, baby, in time. Maybe I can get you in my ride. I like the way you work it, no diggity. It's bag it, bag it up now. I like the way you work it, no diggity. About to bag it up. I like the way you work it, no diggity. About to bag it up. Börjar jag shoppa lite. Jag fyndar lite grejer. Fyndar Josse nu? Nej, ingenting. Men ja. Okej, vi har varit på café och shoppa och nu måste jag hem och laga skolarbeten. Så. Vi hörs senare. Ja, en behövlig eftermiddag med Josse. Riktigt skönt. Det får bara vara. Nu mera. Skoljobb, så jag hoppas att det går bra. Men först ska jag laga paj. Okej, nu ska jag blocka disken. Tanken är att jag ska laga paj nu, så det kommer typ ta en timme. Men skinka och ostpaj, it is. Visst blev det fin. Lite wife points här alltså. Jo, jag bör till lite skönare kläder. Jag menar mjukisbyxor och sköna strumpor. Hår. Ja, som sagt. Sköna kläder är det bästa jag vill ta hemma. Och ta de kläder. Jag måste ju visa vad jag köpt idag. Hur fan ska jag få det här att gå? Fokus. Fokuser. På mig. Det var det här jag köpte idag. En lång svart kofta som blir riktigt skön att ha nu på vintern. Och också en lång klänning topsa. Det är så här crop top form så att det blir jättesnyggt tillsammans, tro mig. Jag ska nog ha det på någon gång snart så ni får se. Och det här var då från Gina Tricot. Ja, det var i princip allt jag hade för idag nu då. Så
Jag kan åtminstone tycka det var en riktigt skön dag. Klockan är nu ändå lite över 10 ändå och jag måste göra skolarbete så... Ja, jag tror det får vara färdig videobloggar för idag då. Försök inte låta mig rikssvensk. Naja, hoppas det var kul att följa med. Åtminstone jag tyckte det var roligt att få filma lite. Så, vi ses nästa gång!